Ja, nu står vi vid det gamla Åkeröträdet som vi skar här i månadsskiftet mars-april. Och då var målet att få ut vikt, att få ner de allra största höga grenarna som belastar den här stamsprickan som vi har här alldeles för mycket. Så att var rädda att det skulle kunna fläka sig. Vi har haft en ganska bra, ett bra tillväxtår i år, men det har inte svarat med någon dramatisk skottskjutning eller så. Det var heller inte väntat. Vi tog ändå ganska mycket. Vi plockade ner i höjd och vi plockade ut vikt. Och det har fungerat bra. Vi var ju noga då med att gå igenom hela kronan. Att inte bara ta här på ett par ställen, utan man följer upp det runt om så man får en likartad täthet i trädet. Och behåller den vackra formen, men gör det lite mindre, lite nättare. Jag tycker det har blivit precis lagom. Man kan ana lite himlen igenom så att säga när man närmar sig trädet. Vi har kvar formen som det hade fast vi har minskat ner volymen. Om man tittar på trädet i sin helhet så ser man att det finns ett par grenar som liksom har lämnat grundformen och sticker upp lite högre. De allra högsta har vi plockat ut. Men man kan fortsätta att ta ner dem. Och det kanske också är det som behövs för att få ur ytterligare lite vikt ur det här trädet. Det finns, man kan säga, en sekundär krona en bit ner som har en tydlig jämn form. Och då kan man plocka ett par av de här som sticker upp lite högre än alla andra. Sen ska man inte börja skära för hårt, utan det här är ett träd som nu får vara ett gammalt men underhållet träd. Så att man tittar till det varje år men gör inga stora radikala grejer. Men det stora riskmomenten är borta för tillfället. Det här trädet nu, det handlar om att underhålla formen, inte låta det bli för stort igen och sen ha uppsikt på den här stamsprickan. För ett år när det blir mycket frukt och det kanske är mycket regn och piskande vindar, då kan det knäcka det här trädet. Så att det funkade bra med beskärningen i våras och nu skulle jag kanske inte göra så mycket mer just nu, utan fortsätta nästa år. Då kan man välja på att beskära antingen på våren eller så här års och göra en mer sommarbeskärning. Här ser vi ett av fjolårssnitten då, och då ser man att när man har det i rätt vinkel och man följer grenkragen om den finns, eller om man inte har grenkrage så försöker man komma i vinkel, 90 grad vinkel genom grenen så att den snittytan blir rund. Man minimerar snittytan. Det där får man ju ofta ett kvitto på ett halvår senare eller kanske ibland först året därpå, när man ser att kambiet börjar bilda en ring här ute och man får en övervallningsved som så småningom kan växa över såret i bästa fall. Man ska veta det att på gamla träd och långt ner på stammen så är den här processen väldigt långsam. Och stora grenar som tar bort i gamla träd orkar sällan valla över helt. Det är skillnad på en asp eller ask eller något sånt här träd som är otroligt stark övervallningsved. Så att stora snittytor, det här är inte särskilt stort, men större ytor de blir aldrig helt slutna. Men man ser att det har börjat påbörja, övervallningen har påbörjat, och då har vi en liten plombering av kambiet där, det är jättebra. Sen kommer det ta många år innan den lilla sluten där, så är det. På ett ungt träd går det betydligt fortare. Vi passar på att titta på sprickan här nu som vi var lite oroliga för sist. Och då vill man ju gärna se om det har hänt någonting, om det har varit rörelser. Kan man se att det har varit, man kan se lite ljusare ved, alltså att sprickan har vidgats eller så. Men det har inte gjort det, det ser bra ut. Årets tillväxt på trädet hittills har varit, det blir säkert inte så väldigt mycket mer. Drygt 20 cm. Och det kan vi se på de här skotten. Och det kommer några här och var. Och det är ju helt naturligt efter en sån sänkning som vi gjorde och avlastning under våren här. Det så ska det vara. Det ska inte komma massor, för då har vi ju skapat ett problem. Men enstaka skott, det måste finnas tillväxt i trädet också. Det kan inte bara vara stillastående. De skott som jag är lite noga med att försöka hålla borta, det är de som sitter på grenarnas ovansidor. Om det blir många.
Men sitter det flera tillsammans som det skulle göra, då väljer jag bort de högsta, de mest uppåtväxande, så sparar de som är lite mer vågräta, för de har en lugnare utveckling. Och de kanske också kan bilda nya grenar så småningom. Sen är ju det här åkerö, och det innebär ju att man har kräfta ofta, jag skulle säga nästan alltid. Här har vi den här delen som visar att det finns fruktträdskräfta i det här trädet. Och det är så vanligt just på åker att man får de här unga skotten, får en basal knöl som sjunker in, det blir en kraterbildning där, och så torkar skottet, så kommer ett nytt skott och så håller det på så där. Här är en ganska, tycker jag, en lugn utveckling på kräftan. Det ser inte ut att vara så intensivt. Här har vi ett nytt fräscht skott och det är årets tillväxt. Här är ett som är åtskilliga år gammalt, som har stannat upp med en liten kräftknöl där. Så att på sikt försvinner den delen och så ersätter den här. Och så är det lite så i ett kräftträd att det finns en växling. Det är mycket så att varje nytt skott torkar in hela tiden. Det finns inga nya skott som utvecklas bra. Då är trädet så infekterat så då kanske man ska fundera på att börja plocka bort det. Då har det gått för långt. Men som sagt, åker utan kräfta finns nästan inte. Vi ser åkerträdet från norrsidan här nu och man ser den luftigheten som är resultatet av vårens beskärningar. Om man beskär så här års under grön period, då är det väldigt bra metod att liksom man ser lätt att man har tagit på ett ställe, man börjar ana himlen igenom grenverket. Men när man är van och hållit på ett tag så hittar man den där rätta mängden även på vårvintern. Så att en fortsatt beskärning här då, kanske plocka in lite på bredden på trädet. Och fortsätta med lite lätt sänkning, men inte för dramatiskt, utan låta det vara ett relativt stort träd som sköts med en enklare underhållsbeskärning nu i fortsättningen. Och hålla ett öga på sprickan så den inte blir värre. Det är ju ändå ett träd som är på lite på ålderns höst och det går inte att göra om det till något helt annat nu.